Tack får vi säga. Ja. Tack, ja. Verkligen. Det här är gott. Mm. Det passar på sommaren, tycker jag. Men Erik, vad jobbar du med för någonting då? Du, jag är projektledare för ett IT-företag i Sollentuna som gör helhetsbaserade lösningar för att automatisera finansiella processer. Det går efter blodet.